You spin my head right round when you go down now. Vem var det som ramlade? Jag vet inte. Det finns inga bevis. Skrap. Mycket som händer överallt. Grundell på SMT. Han hanterar den här stora bjässen. Inga knäskrap nu från Elva. Stäng ner den. Sitt som gjuten den där Danielsson. Nej på dig. When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pick to the beat, walking down the street in my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. Yeah. Cause every girl here wanna be a oh, she's a diva. I feel the same and I wanna meet her. Vad är det? Jag står där och väntar på dig. Ja, så körde jag in. Kör du in? Det är inte okej. Bra. Ja. Ja, det gör han som Peter i alla fall. Det är lite på Johannes. Hej då, hej då, hej då.
I'm coming up, so you better get this party started. Jocke! Du kommer snart vurpa igen. Stop the party. I say y'all having a good time out there.